att tjäla innan tre alltså. Vilken underbar överraskning. Men gud, men hallå. Det var en härlig överraskning. Det var en underbar överraskning. Ni får ursäkta mig lite försenad. Men jag har haft häcken full. Martin, det här var inte planerat utan helt spontant. Jag vill ställa lite fråga om din t-shirt. Det är väldigt Martin, jag måste bara få berätta. När jag och Mark var inne i tjejernas omklädningsrum så stod de där och bytte om, alldeles nakna. Först skrek de till. Men när de fick se att det var jag och Mark, då brydde de sig inte. Jag undrar varför det kan vara naturliga förklaringar till det. Martin, jag måste bara få berätta. När jag såg Mark stå här på scenen så tänkte jag precis som du. Precis som du, Martin. Var är Jonas? Var är Jonas? Mark för Melodifestivalen, för vi är femman och har mitt helprojektet, men Jonas får inte sjunga. Medan livet är denna stor slager. Martin, min mamma sa alltid, gifte dig med Jonas, får du inte tråkigt, du får ett helvete. Men jag tycker inte det är så farligt. Får jag fråga, är du intresserad av friidrott? Vadå friidrott? Martin vet ingenting om friidrott. Han är en slagerfjolla, han är min. Du och jag ska idrotta tillsammans, Martin. Jag har en ribba här du kan få hoppa över. Eller vill du hellre spela biljard med min kulpåse? Jaha, där är friidrott. Jo, men nu ska vi inte hata, vi ska älska. Och vad skulle då inte passa bättre än en slager skriven av en till mig närstående vän? Jag funderar över vem det kan vara, det är så en känner. Text Jonas Gardell, musik Jonas Gardell, artist Jonas Gardell, mina damer och herrar, Jonas Gardell! Aldrig ska jag sluta älska mig. Jag kan prata fort och spela över. Jag hoppar runt, är spastisk och vill synas överallt. Nu är jag här hos er och jag vet ni vill ha mer. Mer av mig! Allihopa! Aldrig ska vi sluta älska dig. Överallt, nu är du här hos oss, och jag vet.